Nu ska vi läsa episode 3. Revenge of the Sith. Chapter 6. Darth Vader. What? Vem är Darth Vader? Det var en barn som hette Darth Maul. Nästa typ Count Dooku. Ja, där är Anakin och Padme. Och nu är det Darth Vader. Oj! Vi fäktas mot varandra. Ska vi dit? Det är en sån där som vi har för att komma in. Oj. Jag vill gärna vara han nu. Men det här blir fel. Allt blir faktiskt fel. Nej, jag tar självmord. Alltså. 4570. Så många stress. Nej. Men jag var rädd att jag inte hann kolla om det var stort. Nej, men man ser ju inte vad som händer. Det går sönder bakom oss. Det här är en väldigt hemsk bana. Går det inte att hoppa? Alltså, varför hoppar jag så? Usch. Man ser inte vad som kommer hända. Det är därför jag hoppar dubbelt. Eller stärker vet jag inte. Finns det något som heter stärker? Här får vi inte gå. Helt nyser så. Det är det jag kallar det när de springer iväg och fäktas på samma gång. Jag ska nog fråga om lördagsgodis. Jag kommer strax tillbaka. Titta där! Det börjar ta slut på mina batteri. Jag ska nog fråga det först. Istället. Och sen kommer jag tillbaka. Utan att ha ätit godis. Jag kommer snart tillbaka. Tyvärr bytte jag inte batterier. Pappa bad mig att använda den här ända tills den dog. Om jag ser den här dör, då ska jag be honom byta batterier. Även om det är 25% kvar. Men alltså, när jag gick i tvåan på den här skolan en gång, då när jag spelade Angry Birds kom det ibland reklam från Star Wars Rebels. Och då sa de typ så här: söndagsmorgon har kommit till 5/10 från Star Wars Rebels. Det är helt nyser så.
Star Wars Rebels kommer från söndagarna och prenumerera för intressanta X-studior. Jag trodde de sa så, men det är väldigt gammalt så jag vet inte vad de ser ännu. Men, kan inte. De har trassat in sig lite grann. Nej, vi skiter i det. Vi fortsätter att spela. Oops. Vänta lite här. Jag har inte satt in nunchucken. Ja! Det ligger olika på våra sidorna. Men vi fortsätter. Ah, vi har inte. Nej, men vad fan låter det här nu? Så. Fick nästan. Skulle ha fått ont i öronen om jag hade lurar. Men det har inga. Som man använder med mikrofon. Mina lurar har ingen mikrofon, tyvärr. Men jag vet att Hjalmar har en gamingdator och allt möjligt som man kan göra video med. Men han får inte ha en YouTube-kanal för sin mamma och pappa. Vissa får inte ha det för de är rädda att skicka kommentarer som är fula. Wow, vi faller ner på en fot! Som det är nu lite nu. Där finns power-up. Ser ut som vi är på en dinosaurie som står i lavan. Men det är sjukt många dinosaurieägg. Nej, jag tar självmord. Nu kommer jag inte härifrån. Fast jag tappar inga stans. Konstigt. Jag kom precis till kanten. Dit. Den också. Vi går inte dit för det är min hitta. Ah, tror jag där. Men det var inga studs på min sån där den andra hittan. Men jag ser inte så mycket när det exploderar. Sluta explodera någon gång. Nu. Vi är uppe på en båt. Båten sjunker! Båten sjunker! Oj, nu tog det slut. Åh, nu får vi 10 liv på oss! Vi ska fäktas mot varandra. Där blev... Fick jag... Vi fick 2 liv av varandra. Aj, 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 aj. Aj. Kom igen! Kan du inte... sina ben. Och nu sjunker de ner i lavan. Episode 3 complete. Super story unlocked. Videoklippet kommer vara. Där är R2-D2. Är det ett sjukhus? Vad är det med... 2 nya ungar! Åh! Var det deras mamma? De skriker väldigt gott. De 2 ungarna.
Han har fått se honom. Nu kommer två såna. De ändrar lite på honom. Är det han som kallas för Darth Vader? Oj. Åh! Oh, shit! Men! Vad fan håller du på med? Han gör sönder allt! Egentligen ska man inte skratta åt bebisar. Inte roligt. Men de finns inte i verkligheten. Jag ska kolla vad den här banan hette. Episode 3, Revenge of the Sith. Chapter 5, Ruin of the Jedi. Ja, det var lite en ruin. På Coruscant tror jag. Var det verkligen en Jedi-ruin? Finns det ens i den här? Superstory character bonus minikit bonus som är låst, för jag har inte tagit en enda minikit. Nej, vi går ut. Jag ska visa vilka jag köpte. Nej, medan jag köpte Laminara. Jo, jag köpte Laminara. Jag köpte Keri Mundi Twisto. Det där är Shakti som Anakin dödade, för han har blivit ond. Ayla Sakura, Plo Koon. Det är Count Dooku, han är för dyr. Grievous Bodyguard. Ja, det är dum. Wookie. Det är så de heter, okej. Okay. Alltså, de är för dyra. Jag kan inte göra det. Alltså, fuck. Ska nog kolla upp på min dator. Nej, men. Lämna detta. Jag ska kolla på min dator olika koder för detta spelet så jag kan köpa dem. Okej. Lego Star Wars The Complete Saga Codes. Cheat codes. Okej, så här kan man se olika karaktärer man kan köpa och skepp. Och här är olika såna. Det jag vill köpa är alltså... Okej, jag kollar på medan jag... Här är Enter Code. Så där kan man se. Det jag vill köpa är... Invincibility, det är H. S. Nej men, fan. Varför går jag den vägen? Nio. Nämen. Varför gör den så av sig själv för? Även om jag trycker... K. Fyra. Oj. Fyra. Yes! Det är min som blivit det. Har jag på den nu? Varför ska Chewbacca bära C-3PO? Och jag måste också kolla alla olika scores.
Okej. Score X2 är HBF. Score is 2. Yay. Hur många stads får jag tag i nu? Om jag dödar honom. Jag tappar ju inte ett enda liv. Oh yeah, jag får dem dubbelt så lång tid. Eller dubbelt så kort tid menar jag. Annars blir det ju längre. Men nu kan jag väl köpa några av dem. Nu är det ganska långt avsnitt nu eftersom jag vill gärna köpa alla de här. Om det ens går. Yeah. Det är alltså en clone trooper. Men clone episode 3. För det fanns clone episode 2 också. Där är jag från andra. Alltså Anakin från andra också. Men alltså, senare om jag har låst upp alla, då ska jag nog ta avsluta för den här omgången. För att nästa gång tror jag att jag ska ha med Noah XQX i min YouTube-kanal, men förutom med det så har de varit sjuk i 3 veckor och nu är det ändå påsklov, så alltså det är påsklov denna veckan. Jag har laddat upp den här videon och jag är helt säker på att Noah ska komma tillbaka nästa vecka. Han är min bästis. Just det, vi hade ju en sån här också. En extra. Den glömde jag. Jo, det gör de hela tiden. Jag slösar på stads. Men okej, vi kör. Men Score X4 är i alla fall D Q U var den där? Ja men! Fuck! Varför skulle jag vilja döda en depådroid? Om man dödar dem, krigs de ännu mer. Jag har stöd 6-8 nu, om man lägger ihop. 2 gånger 4 är 8. Oj, det är väldigt fort det. Woo! Strike! Oj, det var väldigt bra du. Jag köper en grej till. Clone episode pilot. What? Men han var ju inte med. Eller skulle han vara med i så fall? Jag har inte sett honom när han bara... Jag har ingen aning om vad de här spelar, men det är ju en som trummar och det där gissar på är fagott och klarinett eller något sånt. Och där är min kompis.
Det här är verkligen krigsrummet. Aj! Han avbröt mig. Aj! Sexer igång varenda gång man skjuts. Ja, det gör den. Jag kan inte bygga den. Alltså, skit i det. Det blir krig hela tiden. Vi kan inte bygga upp det ens. Men den ger mig ändå så mycket stöd. Så kan du sluta jaga mig. Hur blir det när jag bygger upp den här? Det funkar. Jag tar 32 goldbricks nu. Okej, det har lugnat ner sig lite grann så jag kan bygga upp den här. Så här det går. Så här det går! Oj, det gick den här gången. Ja! Men... Vi har asmycket stöds nu. Så jag vill gärna köpa Klantuk och han kostar 100 000. Alltså 10 000, man kan ju få ett enda stöd. Varje sån där 10 stöd är värt 10. Och silverstöd är värt 10 och då är det lite som... Så säger han när han rör den här. Liksom. Jag vill gärna åka med den där bilen. Yeah. Jag kommer ihåg en gång när jag skulle äta cola och så skulle den bakas i ugnen. Men sen så plötsligt gick bakluckan upp och och här är vi. Och den där var klan Trooper Swan. Och då slog upp och all cola föll ut. Och det, nej, det är inte jag som har gjort det. Det var bara från en saga. Tokigt roligt hela dagen som jag en gång fick när jag var liten. När mamma Björn ska gå och handla eller något sånt, då ska Uffe Varg, Fabian Babian och Harry Hena vakta hennes son Nalle. Och sen också Dougie Mask också. Och sen ska de äta cola, men så plötsligt går bakluckan upp på något sätt. För de bakas för hårt och så faller all cola ut. Och då rusar Dougie till telefonen. Och då ser han att hela huset dränks ner i cola. Då ringer han till brandmännen och då sprutar de in i hela huset. Så försvinner all cola. Jag ska göra en k-
rekord till. Nej, jag tror inte jag ska göra det. Jag tror jag ska tacka och avsluta här. Men sen innan ni kommer se om Noah är här. Innan jag spelar in då ska jag se till honom att inte ta min kits eller red bricks och sånt. Han ska göra allt som jag säger. Ska inte vara så. Men hoppas att ni får ha det bra. Och hejdå!